Nästan ingenting och inte här. Jag kommer att ställa lite frågor så här lite då och då under den här lilla programmet. Jag undrar hur många det var som såg oss då 1976 när vi gjorde första programmet. Ja. Hur många såg oss när vi 1982 gjorde ytterligare en liten serie hand upp. Hur många ser oss nu? Ja, vad fint. Jo, i varje program då så inleddes det med den här låten. Vi har moderniserat den bara lite. Ska vi vråla på? Jo!
säger vi D. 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 Sätter vi ihop det. Ja, det. 1, 2, 3. Ja, det. Högre. 1, 2, 3. Ja, det. Bra. Släng ut tungan och säg la. La. Nu var det några som inte har tungor här. Okej, okay. Är ni generade och tycker det är lite pinsamt så blunda. För då är det ingen som ser det. Ut med tungan nu. La! La! Det är bättre. Nu kommer vi ett problem. Vi ska sätta ihop tre stycken. Och tjejerna har ju aldrig några problem som har tagit med killarna. Det är tre grejer nu. Jo, det är la! Ett, två, tre! Ja, det är la! Hur låter det ut? Det där är en normal gota. Nu pratar jag om en romantisk gäng som sitter längst upp i björntoppen. Och han har vingarna på magen och låter så här underbart. Jag